Hörrni, klockan slår 8. Hjärtligt välkomna till Borås Citys försommarfest. Jag hoppas ni känner lite sommar. Det är grillbuffé, det är blommor, det har varit underbart väder ikväll. Ni är nästan 200 personer här ikväll. Jätteroligt att så många ville komma hit. Jag heter Anna Liljenby, jobbar som cityledare och tillsammans med mig jobbar Lisa Steidham som står här. Men nu ska vi inte hålla på det här så mycket längre, utan vi tänkte alldeles strax presentera sommartorsdagarna 2015. Och efter presentationen, ja, då blir det mer sommarhits och det blir schyssta priser i baren. Så bara känn er som en sommartorsdag och ha en riktigt bra kväll. Nu kommer det. Här är sommartorsdagarna 2015. För 26:e året i rad bjuder staden och näringslivet på 7 sommartorsdagskvällar med Sveriges artistelit. Här är sommarens artister. Först ut den 25 juni är duon som blev årets nykomling på Petri Guld för 3 år sedan. 25 juni, Noli och KKV. Scenen är nästa artist debutant, men den här mannen har varit med så länge att han snart kommer ge ut sitt 21:a album. Och 2 juli hoppas han få publiken på torget att kroka arm. Hasse Andersson. Eva dans och håll igång, och lugn att den lång. Eva sommar, Eva guld och gröna skogar. Med The Salazar Brothers och en red line i ryggen tar nästa artist den svenska hiphopen till nya höjder. Den 9 juli knäpper vi våra fingrar för Linda Pira. Det är så svårt för mig att vara på min värld. Den 16 juli står en artist på scenen som slog igenom i Melodifestivalen för 5 år sedan. Han är artisten som gör vad som faller honom in. Han säger vad han vill. Det är attityd med Sting. Erik Saade. Hyllade artister nominerades till både årets pop och årets nykomling på både Grammyskalan och Petri Guld den 23 juli. På scenen då, Beatrice Eli. I've seen this girl on the TV, see this girl in the mall. I see pictures in my head of my head between a Artisten som gästar Borås den 30 juli släppte sin första platta bara 21 år gammal. Den producerades av Lars Winnerbäck. Och nu, 6 album senare, låter hon kärleken till soul och blues för första gången blomma ut på allvar. Vi bjuds på allt detta av Elin Rut. Jesus Christ, han står stadigt på egna ben. Den 6 augusti showar Ola Salo.
här och provsmaka bara. Nej, jag dricker bara vin. Ja, så okej. Okay. Ja, släpp.